Nee! Die muss er umfahren! Die muss er ganz langs hier! Tipp dann! Der Afton, Gott, Wolke, Gott, Gott, välkomna till en ny alldeles slimig video på min kanal. Jag heter Tommy. Och vet ni vad? Vet ni vad? Så här är det. Så här, jag är så jäkla taggad idag. Ni fattar inte. Gå in på Starmail. Det här har vi pratat om tidigare. Men vi fick ett mail från han som bodde på den här farmen tidigare. Vi fick ett mail från honom där han sa att, nu ska vi se här, I activated three secret vaults that I built a bit years ago to stash a small fortune of mine. Han som bodde här tidigare, alltså tre stycken bankvalv fyllda med skatter. Jag vet inte vad det är där, jag vet inte vilka sorters skatter, men han har dem någonstans. Och jag har gjort lite research off cam, på internet så att säga. Och jag vet ungefär vart de finns, vilka områden. Så jag tänker att idag ska vi försöka hitta på alla de där bankvalven och se vad som gömmer sig där i, helt enkelt. Och jag vet att det första bankvalvet ska finnas tydligen. Vänta nu, jag slänger ut dem här. Vad äter ni? Fruit äter ni. Vad äter ni då? Everything, just det. Då kan ni få äta den här. Så, ät på. Jo, hitåt ligger det första bankvalvet. Och jag är jävligt taggad på att se vad som egentligen finns i dem. Kanske är det guldplorts? Jäkla massa guldplorts, jag vet inte. Ingen aning faktiskt. Men det är det vi ska ta reda på. Upp, hoppelihopp, och hoppelihopp, och så över hit. Bort till den där ön där borta. Så här på ön ska det första bankvalvet finnas. Och nu tar vi och letar upp den. Jag vet inte hur bankvalvet ser ut ens. Jag antar att det ska finnas, alltså att det är lite gömt, att det inte är jättelätt att hitta det. Tar upp lite vatten ifall det kommer tars. Sådär. Så det är därför jag är helt tomt i min inventory också nu. Det är för att jag inte vill ha några grejer på mig. Ifall vi hittar massa skatter. Då vill jag ju kunna ta med mig skatterna såklart. Och tack också till er som skrev det här i tidigare avsnitt. Ni har skrivit det och jag har sett det att ni har skrivit. Absolut. Så, men det är det jag tycker är härligt också med vårt samarbete, att ni kan hjälpa mig. Alltså det är bara bra. Det är bara bra att man kan hjälpa varandra. Och ibland så gör jag som ni säger, ibland gör jag inte som ni säger för att jag glömmer bort det. Men så kan det vara. Nu snackar jag här, vart har jag varit? Om vi gör så här, vi tar oss längst upp på ön så kanske vi kan, wow, tjena. Så kanske vi kan försöka att studera området därifrån. Kan man inte komma hitåt, tror jag. Vi kom ju där bortifrån, där nere. Det skulle ju kunna ligga ute på någon sån här. Den där borta. Typ en sån här liten öde. What? Vad är det här? Är det här någonting? Nej, det tror jag inte. Det där är bara en teleport ju. Eller? Den här har inte funnits här förut. Han sa att han hade aktiverat tre stycken. Okej. Vi testar hoppa in. Jag är inte säker. Men det är så ett H. Ja, ska vi se. Ja, det kanske är bankvalvet. Wow. Okej. Okej. Det är uppenbarligen ett bankvalv av någon sort. Eller ja, jag vet inte om det är bank. Wow. Inte ramla ner nu, Tommy. Skärp dig. Vi behöver en slime-nyckel. Och vilken jädrans tur att jag har två stycken. Så aktivera den. Bummeli bum bum. Låt oss se vad som gör så här. Om det bara är ett nytt område eller om det är ett bankvalv. Wow, okej. All right. Låt oss gå fram. Okej, det är en massa treasure pods här. Ser ni det? Jättemycket treasure pods. Men jag kan inte aktivera dem än. Varför kan inte jag aktivera dem här än? Jag måste ju köpa till uppgraderingen till mitt vapen. Men jag vet inte hur jag gör det. Det är lite drygt. Det är väldigt drygt. Det finns jättemycket treasure pods här. Vad händer om jag drar den här? Öppnas du då? Nej. Wow! Okej! Okay! Jag borde inte dra i den där, va? Det där var dumt. Bort med er, bort med er. Okej, okay, det där var en fälla. Det där var en fälla. Ouch! Bort med er. Jag hoppar upp hit, tror jag. Jag måste se vad fasiken som har hänt här egentligen.
Jag tror inte vi kan göra så mycket mer. Bort! Så det här, wow, bort säger jag! Det här var då ett bankvalv, eller skattgömma. Men vi kan ju tyvärr inte öppna de där treasure podsen än. Jag måste ta reda på hur jag låser upp dem. Bort, bort! Men då är det ju så, då kan vi alltså, då kan vi komma in till bankvalv. Men, eftersom att vi inte kan göra så mycket mer här så tror jag att vi kommer inte in här va? Nej. Vad händer om jag drar den här igen? Wow! Ah, okej. Okay. De var gömda där uppe. Ah, okej. Okay. Jag drar härifrån. Men hörni, så fort vi har uppgraderat våran treasure pod aktivering. Vänta, det här var inte här förut va? Så fort vi har gjort det så tycker jag att vi drar hit och öppnar alla de där treasure podsen. Jag vet inte vad som finns där i, men det är väl värt ett försök. Får se nu, om jag går hit, kommer jag hem till farmen då? Jag tror det. Då gör vi så. Jajamän, det gjorde vi. Så, då har vi hittat en skattgömma av tre möjliga. Och den andra. Vad fasiken var den låg? Jag försöker memorisera här. Vad fasiken? Jag tror att den... Jag tror vi kan springa åt det här hållet igen. Jag tror det. Vi ska se. Jag måste bara fundera en stund. Jag måste tänka. Och ja, det är inte alltid att det går så fort när jag tänker. Men jag försöker tänka i alla fall. Jag tror vi kan ta den här vägen. Vi provar. Det är nog så. Jo, så är det. Det är åt det här hållet. Jag försöker bara komma ihåg vart det är. Och det ska också då vara en liknande skattgömma. Det kan vara att alla de här skattgömmorna kräver att vara en uppgraderad variant av treasure pod öppnare. Men då har vi i alla fall hittat på de områdena så att säga. Så det är jättebra, oavsett egentligen. Och det är alltid spännande att äventyra så här. Jag tycker det är jättehärligt. Oh, tupp behöver vi. Om vi hittar någon mer tupp kan vi plocka upp dem faktiskt. Okej. Okay. Det var bara kycklingar här. Ja, skitamma. Då drar vi. Jag tror att den finns i det där området där borta. Om jag minns rätt. Och hej. Och bort. Det är lite roligt att jag bara har en tupp på mig. Han fattar ingenting den där tuppen. Vad fan händer egentligen? Varför tog han upp mig för? Jo, det ska jag berätta här, tupp. Det är för att du ska få umgås med mina hönor hemma. Jag har typ 7000 hönor inne på gården som du behöver... Ja, precis. Umgås med. Precis. Så jag är jätteglad att du är med mig just nu. Det är tur att det var en slime-nyckel till. Det är väldigt bra. Vi ska åt det här hållet. Jag är ganska säker på det. Kanske ska vi upp hit. Nu snackar jag bara kanske, men jag tror det är åt rätt håll. Och tro, det får man göra i kyrkan har jag hört, men vi testar efter och ser. Bort! Okej. Okay. Åh. Jo, jag tror det var åt det här hållet. Och sen kunde man gå, jag tror man kan över vägen här. Låt oss testa det. Åh, hej! Här någonstans skulle det vara, tror jag. Se till om ni ser en liknande sån här portal. Wow. Då är det den vi ska gå in i. Okej, okay, ingenting här än så länge i alla fall. Jo, nu vet jag exakt vart den var. Den var hitåt. Hopp. Flyger den här vägen. Vi tar lite genvägar för vi är jävligt snabba och kvicka, vet du. Jag tror den ska vara här borta. Är den inte där? Jo, den är där! Perfekt! Då hittar vi den andra av tre möjliga bankvalv. Och den krävde också. Jag undrar om alla tre kräver slime-nycklar. För vi har ju bara en slime-nyckel kvar, nämligen. Det är väl bara öppna den här då. Vi ska ändå öppna alla så. Vänta, kan man gå någonstans här? Nej. Här verkar det vara tomt. Okej, då öppnar vi den. Simsalabim! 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 Men då måste det också betyda att vi har glömt en slime-nyckel någonstans. Eller missat den. Ja. Tål att tänkas på. Vart den kan vara. Wow. Nej! Åh, jävlar! Åh, crap! Det är massa... Åh, vad fan! Det är massa guldslimes ju! Tupp den!
Nej! Varför bajsar jag ut mina slimesen då? Wow! Wow! Det är bara massa guldslimes! Åh, jäklar och nåda! Wow! Wow! Jag är rik! Kolla på alla... Nej, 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 nej! Försvinn inte! Lilla vänner! Ni får inte försvinna, förstår ni väl? Jäklar! Vart tog tuppen vägen nu då? Han är mitt enda sätt för att få ut guldslimes från honom. Tuppen! Ah, jäklar! Vilken skattgömma du! Vi fick bara ut 5 guldplorts i och för sig. Åh, jädrans bananer! Hur många guldslimes var inte det där? Och jag vet ju inte riktigt vad man ska ge dem, men... Okej. Okay. Kommer inte de där tillbaka som är nu? Eller? Jag är så förvirrad. Varför dök de upp där? Hur har den farmaren som bott här innan oss kunnat ha guldslimesen här? Det är en bra fråga faktiskt. Och här är väl jättemycket treasure pods också. Okej. Okay. Här har vi har väldigt bra läge här att kunna... Åh, kolla vad mycket! Om vi bara låser upp den så kan vi få hur mycket skatter som helst ju! Och då har vi ändå ytterligare en skattgömma kvar att hitta. Men vad fan, jag har varit helt till med där när jag såg alla guldslimes. Jädrans bananer. Vi testar gå tillbaks hit. Vi testar gå tillbaks hit och ser. Ja, de ramlar väl ner. Vi kollar om de dyker upp igen. Till exempel om man går ut här. Om jag går ut härifrån igen. Så, och så går jag in igen. Jag antar att de inte ploppar upp igen då. Eller, om jag sover och går tillbaka hit igen, ungefär som vanligt, kommer de pluppa upp då kanske? Det hade varit helt sjukt i så fall. Det skulle vara helt sjukt. Ja, så kan det vara. Oh, den där ser ut som en lucka! Ser ni? Vänta nu. Finns någon spak här någonstans? Gömd. Det där ser verkligen ut som en lucka, som man trycker på en sån här rund sten, så att man öppnar. Den kanske är under här eller någonting. Vem vet? Vi kollar här också bara. Nej. Det är bara en massa treasure pods. Bara och bara. De är jävligt bra. Men just nu kan inte vi öppna dem. Okej. Okay, då gör vi så här. Vi återvänder till farmen. Och. Det var. Eller det är många som har skrivit. Tomu, varför skjuter inte du en guldplort? Alltså en guldplort till en vanlig slime. Så att du får en ny. Så att du kan odla guldplort så att säga. Men man har inte kunnat gjort det tidigare. Jag ska testa nu bara för att se efter ytterligare en gång. Om man kan göra så. Men jag är ganska säker på att det inte går. Vi ska se. Nej, ser ni, den äter inte guldplåt. Så det går tyvärr inte att göra så. Något som vi däremot ska göra, tycker jag, det är att vi ska sälja den. Det är 556 för varje, så vi gör väl så, vi säljer den. Det gör vi. Tänk av 50 guldplåt, det hade ju varit helt jävla sjukt. Men fan vad nice, fan vad trevligt, underbart, fantastiskt. Vi gör så här. Att jag tar och slaggar en stund. Sådär, och sen ska vi gå till det sista stället där det sista bankvalvet finns så att säga. Så vi gör det. Jag undrar bara en grej. Kan jag uppgradera här nu? Det kan jag inte. För det måste ju vara Treasure Cracker, exakt. Sold out står det. Allows you to bypass the locks of basic treasure pots. Jag kan inte göra någonting. Kan det vara att jag måste hitta de första gröna första kanske? Som... Jag vet inte. Ni får jättegärna ge mig tips i kommentarsfältet vad det är. Vad det är man ska göra för att kunna låsa upp den. Men då gör vi så att vi drar och kollar efter det sista bankvalvet. Och då tror jag faktiskt att det är bäst att gå. Jag tror vi går. Nej, vänta. Jo, vi går hitåt. Vi går hitåt. Det är en bra idé. Vi tar nog det här hållet. Det blir nog bäst faktiskt så. Oops, er ska jag skjuta vatten på. Inte er ska skjuta vatten på. Så att ni håller er lugna. Håll er lugna för tusan. Bra. Är det någon som har flytt härifrån då? Kanske ska plocka upp era plorts by the way. Jag gör det när jag ändå är här.
Så att, jag vet inte om de kan försvinna här i. Det känns som att plorts i det här, de här som fire slimes, det känns som de skulle kunna försvinna. Jag vet inte. Men därför så. Därför tar jag upp dem, ifall att. Så, då är vi på god väg mot sista bankvalvet. Och förhoppningsvis så behöver man inte en slime-nyckel. I och för sig har de två tidigare krävt en slime-nyckel, men vi testar. Vi testar och ser. Jag tror det var den här vägen vi kunde gå. Jag är inte säker. Jag vet bara ungefär vilket område det var i. Jag tror det var här vägen man skulle gå. Låt oss testa. Låt oss testa! Åh, du store heliga ande! Åh, hej! Tupp, ta upp. En tupp, ta upp. En tupp är bra. I och för sig så matar jag sönder de här guldslimesen med min förra tupp. Så det, den fyllde inte så mycket funktion i gården, så att säga. Och här ska vi nog gå. Den här tar jag upp. Tackar. Jo, jag tror det var in hitåt. Observera. Jag tror. Jag tror på sommaren. Jag tror. Okej, vart var vi skulle nu? Upp här tror jag. För vi skulle ganska upp högt. De flesta av de här bankvalven kallar jag dem nu. De ligger ganska högt upp. Kan det vara hitåt? Ja, det var hitåt! Boom! Då har vi det sista bankvalvet här. Och om det är så att det krävs en slime-nyckel för att komma in där, då kan vi tyvärr inte gå in här sen. Ah, crap a doodle, det krävs en slime-nyckel där. Såklart. Men det får bli ett framtida projekt då, att vi får leta efter en till slime-nyckel. Och framförallt låsa upp så att vi kan öppna de här treasure-podsen, för då har vi mycket skatter att hämta. Tryck här uppe nu om du skulle vilja se en annan video på min kanal, så ses vi nästa gång. Ta hand om er och ching chong!